Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Nu var det ett tag sedan jag laddade upp, så jag tänkte att idag så ska vi reagera på Fortnite. Det är BCC igen och igår släpptes den nya snipen. Så att de har släppt en video med Silent Sniper och lite highlights därifrån. Jag tänker vi kör en reagera-video, så glöm inte att tumma upp videon. Glöm inte att prenumerera om ni är nya, så kör vi. Har den andra inget vapen, antar jag. Det är så jävla oväntat. Alltså, det kom från ingenstans. Åh, nej. Oh, nice, nice. Dålig kvalitet på detta klippet var det. Ja, men det där är ett bra klipp, alltså. Okej, nu får vi se lite info om den. 250. Bodyshot 100. Och 162 med den, om den är guldig. 105 om den är i body. Yes, we got it. They don't even know they're getting hit. Dakotas. They don't know where I am. Ja, det är det positiva. De vet ju inte. Man hör ju liksom inte det. Låser ner. Oh my god. Han var inte så duktig på att snipa, men så kom en flygande framför liksom. Jävla tur. Åh, Kobe. Oh! Lol, vilken Kobe. Damn. Nej, flygplanet kommer kraft. Nej. In hatt på laman. Det där är freaky, alltså. Det där är riktigt freaky. Nej, vad äckligt det ser ut. Alltså Diglen ibland är så skön. Oh nej, oh nej. Dude, oh my god. Dude. Jäklar linbanen, alltså. En till. Oh, let's go. Åh, oh, vilket dåligt. Oh my god. Åh, oh, lol. Fastna på lampan. Oh my god, so are you? Och två. What? Look what we made. Han kommer inte ut. Men varför kan inte de dö? Är det samma team eller?
Fan vad han leker. Nej! Ja, då får han ju skylla sig själv lite. 10 HP. Fint namn. Tog 5 damage. Vault boomboxes. Yes, please. Vilken snygg reveal. Jag trodde du skulle vara med snipern också. Alltså. 10 HP. Åh, oh, vad han leker med han. Springer förbi han hela tiden. Så ägd. What? Hur blev han ressad? Han ressade ju sig själv. Alltså där blir man ju så ledsen. Man flyger in och så landar man i en trap liksom. Wow! That no-scope! Oh, jäklar alltså. Fötterna sticker ut. Så lol. Ja, Mini. Alright, thanks. I got two right there. I already have full shield because I found a slurp, so... Damn, I just got full healed already. What's that plane just hit me? Oh, no! Det var hans egna! Oh my god! Lol. Jag är inte så mycket med silent snipen som jag trodde det skulle vara. Klick. Och så planet med jag. Hej då! Ja, okej, han dog inte. Det går bra med sniper nu, ja. Man sniper everyone, bro. Wow! Kan man sitta under the block? Yeah. Fortnite. Epic Games. Fix your shit, man. Snyggt, och, snyggt att rifta upp honom alltså. Så äg, sitt inte där och kampa din noob. Vad slår? Solo guy, right on me. Okay. Pop Roger, come, we have high ground. 46 personer. Vilken scrim alltså. One shot, one pen. Damn. Oh, save. Vilken save. Oh, vad snyggt han gör det. Det var snyggt han gör alltså. Åh, oh! Oh, jävla boombox alltså. What the hell? A llama? A supply drop in a chest? What the hell? Allt på samma ställe. Let's go.
Alltså. Han ramlar på sin polare. Och sen in i stormen och dör. Och förlorar gamet för det. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Som jag sa, glöm inte tumme upp videon. Så hörs vi i nästa. Ha det gott, hej.